Jag har släppt en ny låt. Jag har släppt en ny låt som heter Jackson. Jackson. Och jag föreslår att ni lyssnar på låten innan ni kollar på den här videon. Ni måste absolut inte, ni kan lyssna på låten efter ni kollar på den här videon också. Hur som helst så kommer jag lägga alla länkar i beskrivningen, typ till iTunes, Spotify och allt sånt där. Så att ifall ni vill lyssna på dem nu eller efter ni har sett den här videon, så lyssnar ni på den. Snälla, gör det. Jag vloggade när vi spelade in låten, och jag tänker att ni kanske vill se det. Så att, här är vloggen. God morgon. Morgon. Du får kaffe, oavsett vad. Okej. Okay. Där är min plats. Det är klart då. Oh. Clueless Swede. När roastar youtubers, då säger han ju ganska säker på att Hampus och Manfred sover sked. Idag är det inspelningsdag. Jag ska spela in Jackson, som ni har säkert har hört nu. Men just nu, när jag står här, så har jag inte spelat in den än. Utan jag ska spela in den idag, i det här huset. Jag är här nu. Måste hitta. Va? Hallå! Hallå! Men tjena, Manfred! Men om du filmar, vet du, då måste jag ha lite av dina inkomster, man. Hej bloggen! Idag ska jag rita svartvita kritor. Va? Jag vill bara säga, det konstiga som har sagts på YouTube. Försök igen. Okay. Det var ett slagsmål som jag såg med jordgubbar på blått. Ära för mig att få med den här klippet. I den här klippet. I den här kameran är jag med. Perfekt. Vi spelar in Manfred Ra, han är sjukt grym. Skicka vatten också. Det förstår jag, är en studio här inne, eller? Testa att få med ett litet leende precis innan. Ja, absolut. För ska vi le. Det är god och glad. God och glad. 1, 2, 3. Ja. Så det blir så varje gång. Say can you. You up in boom boom bow, she boom boom. Tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. Nice. Men vad ska jag göra nu? Vad fan ska jag göra nu? Är vi klara? Vi är för fan klara. Yeah, yeah. Okay, let's crank it. Lyssna mig. Can you moonwalk to the beat? Yeah, you got me moving like that. You got me spinning like Jackson. Jag har en video som ska upp typ om några timmar, så jag måste klippa klart den nu i studion medan vi håller på att spela in typ. Så jag nu blir jag stressad. Det här är inte bra. Jag ska spela in låten, inte klippa videon. Jag måste klippa klart. Det går fort. Men det blir bra. Det blir jättebra låten. Den är så catchy. Jag är redan liksom nöjd, och vi har redan spelat in det mesta. Studio tour. Ta ett med dig. Och jag har Spiderman, okej. Okay. Ska jag ha den alltså? Ska du på land? Hur vill vi så? Underbart! Oh. Tack. Få med din blogg här, ska jag snacka lite. Hej då, Spiderman. Jag tänker att Manfred han kommer släppa en riktig bra låt. Okej. Vad bra. Ja, bra så. Tack för att du. Tack, tack. Till dig på käften. Tack för att du har sjungat. Tack så jättemycket. Det tycker jag låter bra. Hej då! Tja då! We're moving like that. Alltså grejen är att vi typ är klara med låten nu. Och det är såklart bra. Vi är snabba, vi gjorde det på typ 5 timmar. Men jag har tagit ledigt från skolan imorgon också. Så jag kommer ändå vara i Stockholm imorgon också för att spela in låten. Men vad ska jag göra nu då? Nej, det talat, jag vet inte ens vart jag är på väg nu. Jag bara drar härifrån. Ni har ju hört låten vid det här laget, vilket jag hoppas att ni tyckte om den verkligen. För att den här låten är... Jag älskar den verkligen. Och jag hoppas att ni tycker om den lika mycket som jag tycker om den.
så där såg det ut när vi spelade in låten. Det går inte att jobba med skönare människor än de som jag spelade in den här låten med på riktigt. Daniel och Ludvig, I love you. Ifall ni fortfarande inte har hört låten, gå och lyssna på den. Jag tänker att det vore coolt om vi kunde nå någon slags topplista. Och för att göra det så måste man ju få ganska många lyssningar på en dag. Så att ifall ni kan gå in nu och lyssna på låten några gånger, kanske lägga till en spellista och så vidare, så skulle jag vara oändligt tacksam till er. Så ses vi nästa gång jag laddar upp någonting. Puss och kram. Like this? Yeah. Like Jackson. Yeah, got me moving like that. You got me spinning like Jackson.